Det är fucking skittråkigt. Hallå, vi ställer oss på rad här uppe på taket och sjunger julsång. Ja, jag står här uppe. Jag är Xbox One. Ja, men vi är fucking ensamma. Nej, vi har en annan som står där bara i mitten. Jag står här uppe och sjunger. Jag står bredvid dig. Här, om du ser mig. Byggnaden bredvid här. Kom. Ja, vi står där uppe. Fan vad vibe. Jag har inte kommit in än. Du vet inte om man kommer hit i svart. Hugo! Ja? Fuck. Nej! Nu kom in! Let's go! Nej! Nej! Oh, house. Tombe! Tombe! Love är helt ute och cykla. Jag vill köra med Tom. Nej. Tänker jag vill köra med Tom. Tänker jag köra med Kränk nu. Tom. Vad är nej? Murder! Men du ska inte säga det. Nu vet jag ju precis vad jag ska panga ut av. Vänta. är murder på riktigt? Nej, du ska... Vilken ska det du? Du är läskig. Jag är inte sheriff så du behöver inte vara rädd. Hallå, hallå. Ner på vårt gömställe och sjung. Var är det? Säg inte. Jag får ju fett mycket XP. Jag har 15 000 XP redan. Ja, jag går till vårt gömställe, Hugo. Mm. Hej, Luve. Ja, jag blev dödad. Jag får precis ner för att se er döma. Akta dig! Jag ska aldrig hålla det. Mördaren är en fake Renegade Raider. Aj, som Lukas dödas av nu. Nej! Du skulle bara ställt dig och sjungit julsånger. Ja, men varför sa du inte att han var efter mig? Ja, men jag sa ju det. Det sa du väl jävla allt alls. Nej, inte bara hon! Fan vad tråkig han är. Hugo. Ja? Spektata mig. Okej. Okay. Där ligger jag död. Jag är det bra? Han kommer att se snön runt om mig. Ja. Det är vart den. Jag ser snön! Jag